Hej, jag heter Lina Axman-Sjörkassara, jag bor i New York och jag ska gästa Åsa Sjöbergs nya YouTube-kanal. Vi kommer att prata om livet i New York, hur det är att faktiskt leva med coronaviruset. Jag har testat positivt, så jag tänkte berätta lite för er hur det känns och hur min upplevelse har varit. Missa inte det, vi ses där!